Tjena på er, Linus här från Outrud. Nu är det däckbytarsäsong och när du byter däck då tycker jag att du ska rengöra dina gamla däck riktigt grundligt efter. För det blir mycket trevligt att ta hand om. Sen en annan grej du kan göra när du sätter dit de nya däcken, vinterdäcken i detta fallet, så kan du även fälgförsegla dem. Det gjorde vi igår och det såg ut så här. Ja, här kommer jag då med vinterkängorna som har legat bak i förrådet här. Och de är rengjorda och det är jag tacksam för att vi gjorde i våras innan vi la in dem i förrådet. För då blir det mycket trevligare att ta hand om dem. På vintern så utsätts ju din bil och framförallt fälgaren för väldigt, väldigt mycket skit. Det är mycket grus som ligger på vägarna och det är mycket salt och sådana grejer. Och fälgarna är en av de delarna på bilen som får ta mest skit. Så det som jag ska göra nu för att skydda den lite extra, det är att lägga på en fälgförsegling. Jag har valt Gion Q2 Rim, det är en av de vi säljer mest utav. Den är väldigt lätt att lägga på och ger fantastiskt bra skydd. Men framförallt så ger den också lite vattenavstötning så det blir lätt att skydda bilen och även smutsavstötning. Och sen ger den glans också, så en liten extra grej där. Då är det strax dags att lägga på Gion Rim här, fälgförsegling. Men som gemensamt med alla vax, lackskydd, fälgförsegling och allting så måste du försäkra om att du har en 100% ren yta. Den här fälgen är redan rengjord så nu kommer inte jag behöva rengöra den. Men jag rekommenderar ändå att alltid använda någon form av IPA eller alkoholbaserad rengöring som ett lite sista steg. För den har ändå legat i förrådet så den kan ändå vara lite dammig. Ja, i den här lilla boxen så följer jag med medlet då såklart. Ska man vara rädd om den glasflaska. Sätter den där på däcket. Och sen en lite pipett för att dosera medlet. Och sen har vi även en appliceringskudde och appliceringsduk som jag kan använda här. Så, handskar rekommenderar jag alltid att använda. Nu är det dags att köra. När man lägger på Gion Q2 Rim så tycker jag att man ska köra det i lite olika paneler så man inte kör hela fälgen ett och samma. Så man delar in det i lite olika delar. Se till så man når alla ytor som fälgen har här och sen så är det dags att direkt torka av med en mikrofiberduk. Så där då körde jag ungefär en fjärdedel där och det tycker jag passar bra att dela upp det i en fjärdedel, applicera medlet där, buffa av och sen kör man av nästa tre fjärdedelarna så blir det schysst. Men nu så ska jag också visa en liten applicerings, om man ska kalla det här, appliceringsfingergrej som är schysst för detta typ av jobb. För att komma åt överallt här. Så där ja, då är jag helt färdig med däcket, svårare än så är det inte att försegla däcket. Nu så ska vi låta detta härda ett tag och det är upp till 24 timmar för att få bästa effekt. Gör gärna detta inomhus är något tips jag ska ge dig. Och det gör du också trevligast kanske på, om man kan vara softbordet eller något sånt där, om du inte har andra möjligheter. Och då blir det mycket trevligare att göra det om du har rengjorda däck. Så det är också därför jag rekommenderar att du ska rengöra däcken direkt efter att du plockar bort dem. Så det blir mycket trevligare att ta hand om dem. Men nu kör vi de andra fyra här. Fille, kan du hjälpa mig att lyfta upp dem här kanske? Det är dags att köra de andra här, men Fille hjälper mig så går det lite fortare. Om det är något tips jag ska ge dig när det gäller all form av försegling så är det att dra åt den här korken så tidigt som möjligt. För man vill inte att medlet här ska andas med luften för då finns det risk att det kristalliserar sig eller härdar inne i pipen där och då är det inte så roligt. Ja, nu kör vi. Ja, här sitter jag då med fälgen som jag har förseglat och nu har medlet härdat över natten för att vi ska få bästa möjliga effekt. Och skydd över vintern här nu då där det blir mycket påfrestning på fälgarna. Kör vi igång och skifta däcken. Ett litet tips till dig som bilvårdare är att använda en liten typ maskeringstejp eller silvertejp. Och montera på hylsan så här för att vara extra rädd om dina fälgar. Ja, vinterdäcken är på. Nu är det dags för rengöringen då av
sommarfälgarna här. Och detta är något som jag verkligen rekommenderar att du ska göra, för det blir så mycket trevligare dels i vår om några månader när du ska sätta dit dem här igen på bilen, men också att hantera detta nu under vintern när du ska flytta runt dem i garaget eller förrådet eller vad det kan vara. Ska jag visa hur du kan göra detta på ett väldigt bra sätt här. Så där, då har vi spolat på två stycken fälgar och så låter vi det skummet verka lite här för att lösa upp botten all så mycket lös smuts som att innan jag går på och börjar borsta och sådär. Så låter vi det verka lite och sen ska vi spola av där. Och jag förbereder spolansen så länge då. Passa på att rengöra däcksidorna lite också med lite hårdare och rejäl borste för att lösa upp ingrodd smuts här. Sen när du ska vända på fälgarna och lägga dem neråt så ska man vara lite försiktig med dem. Här har vi grus och då rekommenderar jag att du tar någon gammal matta eller någonting som du inte använder längre och lägga under här. Eller så kan man använda typ två träreglar för att skydda den här. Men nu fick jag ta vad jag hittade och det som var det närmaste här var de här. Vi kör en i taget där då. Och sen tar jag en flygrosslösare för att ta bort mycket av skiten som jag har här. Som tur är så skiktas inte Dragon's Breath med vatten, så det går att lägga på även på blöt yta. Även om det allra bästa resultatet har varit. Men jag har lagt det på torr. Nu gör jag det ganska enkelt för mig att lägga på skummet här med alkalisk avfettning eller förtvättsmedel igen här. Man kan använda shampoo och sådana här grejer också. Men det som jag gjorde i första steget var att ta bort så mycket lösmut som möjligt innan jag började göra den här mekaniska rörelsen. Och det är för att minimera risken för repor. Vill man göra det väldigt enkelt för sig att göra det snabbare, då kan du lägga på skummet och börja gå på med borste direkt. Men det kan man vara lite försiktig med. Jag vill ta lite närmare. Kom lite närmare. Ja, då kör jag då. Ja, då var ett av fälgarna färdiga och redo för lite vinterförvaring här. En grej som jag ser här är att vi har en liten tjärafläck här. Jag ska visa här. Om vi kikar här vid så ser vi att det är ett fläcka. Liten var ju faktiskt lite underdrift, de var ganska rejäla de här. Det här går inte bort med alkoholisk avfettning, shampoo eller flygrosslösare. Så här måste vi ha en kallavfettning eller i bästa fall en kärlösare. Nu torkar jag lite tott här med en mikrofiberduk. Och sen tar jag det här medlet som heter G-teknik V7. Det är en ren kärlösare. Sprayar lite i duken och så duttar jag lite på de här fläckarna. Och på så sätt så kan man få bort fläckarna. Mindre, den större är lite tuffare. Får jobba ett tag. Men på detta sätt så sparar man rätt mycket medel. Genom att inte behöva dränka en hel flaska. Dränka en hel flaska. Ta med en flaska med den här skolan. Så, då har vi det allra första fälgen redo där. Och om vi kollar på lite skillnad mellan dem. Det är rätt mycket trevligare att handskas med det där hjulet. Än det här i förrådet och garaget. Nu över vintern. Så det blir min uppmaning till er alla. När ni har bytt däck här nu. Ta och rengör de gamla sommardäcken. När ni kastar in dem på förvaring. Dels blir det mycket trevligare att förvara dem. Men sen har du också gjort en tjänst i vår sen. Och du kommer tacka dig själv. När du ska sätta dit de nya däcken. Det blir ganska mycket trevligare att skruva dit dem på däcken.
Ja, då ska jag köra klart de andra. Men ja, det var väl allt för den här videon. Jag vill tacka för att du kollade. Om det var så att du gillar någonting i den här videon, tumma gärna upp det. Tumma upp klippet och kommentera vad du gillar med det. Och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Tack för mig.